Programmet presenteras av den nya Rogue Driver från Callaway. Äntligen måndag. Tea Party är här på en måndag när ännu ett svenskt måndagsavgörande står för dörren i en major denna gång. Inby Park mot Pernilla Lindberg i A&A Inspiration klockan 17.00 senare idag. Det ska vi snacka om. Vi ska prata om Masters. Det är Mastersvecka. Och så ska vi också summera världens sämsta vinter genom att prata om ett coolt projekt. Och det är hur man bygger en golfgrin hemma. Den som har det projektet på gång, han heter Alexander Wisell. Välkommen hit. Tackar. Roligt projekt. Vi sparar det till lite senare. Hur mäter man hur golfnördig man kan vara? Ja, det får nog du svara på. Men jag tänker så här, vi vill bara ta det kort nu till att börja med. Hur kom du på idén att bygga den här? En gräsyta som inte togs hand om, som kanske skulle byggas om på något sätt till fingräs eller... Så kläcktes idén till en konstgräsgrin. Var det du eller frugan som kläckte den? Det var ju jag och så hakade frugan på. Ja. Det kan vara bra för kidsen också. Ja, de spelar ju också. Ja, precis. Välkommen hit Alexander. Tack. Vi kommer tillbaka till det där. Sen ska jag välkomna den som min poddkompis Wille Schaumann har kallat för Sveriges mest pedagogiska golftränare. Fint betyg. Erik Algulin, välkommen hit. Ja, tack snälla. Är golftränare rätt epitet eller vad... Ja, det får man väl säga, men sportchef är min titel på klubben i alla fall. Så även administrativa ansvaret för idrottsverksamheten. Och vilken klubb är det? Djursholms golfklubb. Ja, för att din dialekt säger att du spelar din juniorgolf någon annanstans. Ja, precis. Uppväxt utanför Kalmar på Nybro golfklubb. Fantastisk, fin liten pärla i småländska skogarna. Skogsbana, va? Ja, mycket, mycket skog, mycket sten. Lite som Vittsjö. Ja, precis. Det gäller att plocka kortar och... Var duktig på att hitta bollen. Men Erik, sportchef, du antar att det har varit en ganska fullspäckad vinter eftersom du har mycket juniorelit och så. Eller hur ser det ut för dig nu dessa dagar? Ja, men vi har en stor träningsverksamhet och jättemånga som tränar både golf och fys året runt. Så att det har varit full fart och mycket planering inför säsongen också. Så att det är full aktivitet hela vintern. Mm. Jag minns ju dig uppe och liksom härjade i semifinal, eller final var det väl, i SM-match för några år sedan på Österåker. Hur är det med ditt egna spel? Jo, det är faktiskt helt okej. Försöker hålla igång så gott det går, och jag älskar ju fortfarande tävlingsgolf. Så att några Future Series och för något år sedan en Nordea Tour, Swedish Golf Tour numera. Och kommer bli även en denna säsong. Så det ser jag fram emot. Ja, vad roligt. Ja, är det någon du har liksom... Jag har blivit pinpointad får man väl nästan säga. Ja. Den på Åhus, Kristianstad. Ja, såklart. Stor, fin tävling också. Ja, fantastisk bana. Ja. Verkligen. Det är en pro-am det där, va? Ja, precis. Ja, precis. Kristianstad golfklubb, jag vet att ni följer mig, så vi kan väl bara, om jag bara kan få spela där, för jag gillar den banan. Mattias Brosson, välkommen hit. Tack. Jag kom på nu att ni två möttes ju Tea Party Shootout. Vi behöver inte prata om det just idag. Nu ska vi fokusera på massa andra grejer idag. Vi ska prata om Pernilla, vi ska prata om Stensson, Matsuyama och allt möjligt. Allt så vi lämnar det där hem. Ja. Men jag kan säga så här, att han är en nörd när det kommer till golf. Ja. Verkligen. Och det var jävligt kul att spela med dig. Och vi hade en trevlig dag på Svartingen. Ja. Som avslutades. Vi körde faktiskt 18 hål. Ja. Vår match slutade på sista hålet, va? Mm. Mm. Alltså på sjätte hålet, va? Ja. Mm. Jag tror de flesta har gjort så att de har spelat 6 hål. Man måste spela bra varenda hål i det formatet. Och sen haft lite trevligt i 12. Ja, vi hade skittrevligt. Vissa hål. Ja, men Tea Party Shootout även jag. Kommer du ta revansch? Alexander, anmälde dig? Jag anmäler mig alltid sist för att se hur... Hur stegarna utformat. Ja. Jag måste också bara kolla. Du har en väldigt annorlunda påskig outfit. Tack för att du frågar. Hur kommer det sig? Nej, men det är så här att det är inte som jag har klätt ner mig, utan jag har klätt upp mig. Ja. För att hedra de få stackare som sitter och tittar på det här programmet på annan dag påsk. Ja. Och hur sitter man då liksom? Jo, men då sitter man i mögisar som kallas för skånska. Alltså mysbyxor och en hoodie och såna här. Så det är lite golfinspirerat.
Men en hyllning till de som sitter och tittar på detta idag. Mycket bra. Snyggt, snyggt jobbat. Mm. Ja. Du, vi ska ta det på ordet. Vi ska prata allvar nu då. Lämna yes. tid på att shoota och gå på de riktiga tävlingarna. Majoråret börjar bra för svensk del med A&A Inspiration på Dinosaur i Palm Springs. Skulle säga att det kanske är den näst största majorn damerna har på året efter US Open. Och Pernilla Lindberg spelade ju 22 hål igår och så här sa hon efter de hålen i mörkret. Det är mörkt här ute. Vad är det som har försiggått? Jag har spelat massvis med golf idag. Blev det 4 särspelshål till slut. Och jag lever fortfarande. Fightades mot både Jennifer Song och numera bara Imbi Park, sista särspelshålet. Och jag ser fram emot att gå ut imorgon igen. Jag känner att jag har en bra chans här. Om vi går tillbaka till den vanliga ronden då, hur kände du där i början? Jag kände mig jättebra under uppvärmningen idag, fortfarande okej på första tee. Sen slog nerverna in lite grann som förmodligen syntes under första hålen. Men sen runt hål 5 eller något sånt så kändes som jag stadgade mig själv och jag var liksom back in business och kände mig bra där ute igen. Och sen fortsatte jag bara fightas hela dagen. Och imorgon, du och Imbi på 10:an, hur ser du på det? Jag har inget att förlora, jag ser fram emot det. Jag har fightats i 72 hål, sen 4 till för att ge mig själv den här chansen. Så det är bara att gå ut och ösa. Ni avslutade det här under strålkastare. Har du spelat i strålkastare tidigare eller på nattgolf eller någonting sånt? Nej, det här var nog det åtminstone vad jag kan komma ihåg. Kanske någon juniordag eller något sånt, juniorkväll hemma i Bollnäs att man spelade i sånt här mörker. Men nej, det var länge sedan jag spelade under så här mörk himmel. Tack, vi syns imorgon. Tack. Lite så här, man hade nightlight och whiskygolf bossen eller hur, den känslan. Men det var ju coolt, det är alltid den här klyschan att det är mycket mörkare än vad det ser ut på kamerorna. Men de vevade ju upp liksom stora strålkastar också. Ah, ja. Coolt. Sinnessjukt. Men Erik, som gammal tävlingsgolfare, hon har 0 segrar på alla tornivåer. Och hur tror du hon kan ha det här lugnet ändå? Alltså hon sätter ju putt på putt på putt. Men det känns ändå som att hon har varit med under ganska många år och hon har ändå en del topp 10 placeringar så att det borde finnas en viss rutin där även om hon inte just har lyckats vinna tidigare. Men som hon sa själv, hon var ju också nervös de första hålen. Men knöt ihop det riktigt, riktigt imponerande. Ja. Men det är ju coolt, alltså just att hon har, alltså hon börjar med 2 buggis, ettan och tvåan, och de andra, de gjorde birdies där, ettan och tvåan, de flesta, alltså ja. Rätt många som var efter henne. Så att liksom sen komma tillbaka efter det, det är ju rätt tydligt på rätt stark mentalitet liksom. Att hon verkligen kan liksom hitta det igen, det är rätt häftigt. Och sen så spelar hon ju grymt bra efter det. Ja, och hålar nästan en på 8:an jag började. Ja. Började 10:an som hon spelar särspel på idag då. Men det är också hennes puttning alltså. 10:an började då, 11:an, 12:an upp och i från bunkern. Har en input på 13-14, 2 svettiga, 2 puttar på 15-16 från enormt långt avstånd. Svår 2 putt på 17:e, måste göra birdie 18:e, gör birdie 18:e. Jag vet inte hur många puttar det här blev nu jag sa. Du satt upp hela natten eller? Ja, 4-22 var det. 4-22? Ja, ja grymt. Lite trött. Nej, jag tittade efterhand, men till 2 orkade jag vara uppe. Ja. Sen, då hade det varit för mycket golf. Ja. Ja, du såg just den öppen också. Ja. Det är hennes styrka just den här med puttningen då. Alltså jag kan henne för dåligt. Ja, nej men hon har ju... Om hon själv säger väl att det kanske att hon kan vara lite svajig från tid, tycker jag många säger, men liksom hon är ju rätt stabil. Det är ju det som är intressant att säga, det här är ju känt som en bana där långtslående gynnas, men det är lite som man sa när Nordea Masters var på Brehov, att det är också viktigt att slå rakt. Och det här är ju rätt så raka tjejer som var i playoffen. Erik, vad har Jon Karlsson gjort med henne så att hon puttar så här? Ja, just i Pernillas fall så har jag ingen aning. Men jag har ju haft förmånen att träffa honom. Och det var en så här riktig aha-upplevelse som har etsat sig fast i minnet. På vilket sätt? Det känns som att i synnerhet kanske svenska golfinstruktörer så är det lätt att man blir väldigt teknisk. Och man fokuserar bara på den här kvadratmetern man står på. Där spenderade vi ungefär 2 minuter, sa han. Bra, Erik, du har tillräckligt bra teknik för att bli världens bästa puttare. Nu fokuserar vi på att sätta puttar. Ja. Wow, kände jag. Okay. Och sen gjorde vi lite utmaningar, övningar och diskussioner och mycket statistik. Där han kunde se, okay, hur bra är du på att
lära dig grejerna under inspelsvarv och så vidare. Så otroligt häftigt tillfälle, eller tillfällen, som jag fick möta. Wow, det här vill man ju veta allt. Kan du säga? Jag skulle säga. Säga. Ja, exakt. Ja. Vi tre vill veta allt. Ja, men en sån här bild som fastnat var att han la upp en boll 6-7 meter från hål. Och sen sa han, den här är för att vinna din första major. Gör alla förberedelser du vill och du kommer ju knappast bli klockad, så att du har ju vilken tid du vill. Och sen precis när jag startar baksvingen så är han stopp och sätter en ögonbindel över min ögon och vänder på min putter och säger, nu vill jag att du tar fram den information du har samlat upp genom att läsa grinen och går och sätter putten i hål. Gå vägen som bollen skulle ha färdats. Och jag tror att jag missade med 2 meter och sa, ja, du verkar verkligen ha samlat in information. Så att, den är inte men ingen kan ju gå på en rak linje utan att ha synen med sig. Jag menar på att liksom, när du står där och ska starta så måste bilden vara väldigt tydlig av vad du ska göra. Inte så mycket på hur stroket ser ut eller rytmen är, utan vilket ju passade mig väldigt bra. Mm. Men ska man hela tiden försöka se liksom, alltså både slag och allting, alltså både med drive och med chippa och allting här, ska man försöka se det framför sig på något sätt? Eller? Jag ser ju ingenting. Jag är väldigt visuell som spelare. Ja, det. Och det kan ju nog alla skriva under på, att när man ställer upp sig vid en 3-meters putt eller en chip och du ser linjen, du känner hur du... Man känner ibland att den här sätter jag fan. Även om det inte alltid går i så kommer du göra ett väldigt bra försök på det i alla fall. Ja. Och sen kan man ju ibland känna att man står på husnocken och puttar och liksom allt går åt alla håll. Mm. Den är ju inte lika skön, den känslan. Det är så man känner hela tiden. men det här lät ju lite som... Är det mycket grinläsning och sånt? Eller? Ja, precis. Så det var lite grann det. Hur kan man öva det? Ja, men precis. Och det är ju... De här som tävlingsspelar, det är ju nytt för varje vecka. Så att det var egentligen... Mycket handlade om att lära sig ta upp information på en ny plats. För det är en ny färg på green det påverkar. Det kan vara green att ta hänsyn till. Det är en ny fart, annan typ av gräs, så mycket övningar och tankesätt kring att lära sig på nytt. För det behöver du inte göra med järnsjuan förhoppningsvis. Den vet du flyger 163 meter. Mm. Kanske lite temperatur och så vidare att bry sig om. Men... Just det. Så att mycket, mycket spännande möten där. Häftigt. Ja, det har onekligen fungerat. De börjar 17:00 svensk tid och då ska de börja på 10:e hålet. Pernilla har gjort 3 par i en birdie på det hålet och Inby Park 2 birdies, 2 par 4 hål. Mm. Så här såg det ut när de tackade för sig i mörkret igår med de här strålkastarna de satt upp bakom Poppys pond riktade mot flaggan. Vad har ni för känsla? Samma som Alex och dig. Var den dålig? Ja. Ja, jag har också dålig känsla. Ja. Tyvärr. Mm. Jag hoppas att de vinner, men jag har känslan av att hon kommer hooka ut första utslaget. Ja. Vem slår ut först? Inby, va? Ja, för hur funkar sånt här? Det är den startordning de lottade en gång, va? Ja, den de har haft i särspelet hela tiden. Ja, och då var nog Inby först, för Pernilla slog sist varje. Så att Inby slår ut först. Men det är också väldigt svenskt att vi inte tror att hon kommer vinna. Jag hade en bra känsla, bara att hon skulle bli bästa svenska. För av någon anledning så har jag en känsla av att hon gillar den här tävlingen. Sen så hade jag inte riktigt statistiken att backa upp det med. Men Nu när man såg henne här, den här liksom, intervjun, så vände min direkt. Hon kommer vinna det där. Ja. Hon är så otroligt härlig. Och grejen är, nu tittar inte ni kanske har sett highlights, men Inby Park är inte riktigt färdig. Hon har ju sån jäkla tur den där. Hon håller på att läcka ut i vattnet. Ja. Vad är det? Hur mycket tur kan man ha? Sen gör hon ju magisk app ändå. Spelare har tur. Jag förtjänar tur. Ja. Okej. Man gör ju faktiskt. Jag har otur mycket. Ja. Men när du spelar hockey, var stolpe in hela tiden? Nej, jag hade gjort det också. Jag hade mycket gjort det. Ännu mer i golfen. Ja, vissa runder. Jag trodde du var en bra spelare. Jo, men det är jag. Men jag har gjort det. Trots det. Jag går mot mig själv. Ja, det är bra. Ja, vi får se. Nej, men det är klart. Vi ska ju tro på henne. Vi hejar ju på Pernilla såklart. Ja, hon kommer att bli, vad är det, nummer 6? Som sjätte svenska tjejen som vinner. Blir det väl då, ja. Ja, femte eller sjätte, va? Ja, exakt. Mm. Ja. Så, men vilka puttar hon satte när det gällde. Vi är så nervös när någon har 2 meters.
Så ja, hon är nog uppe på min lista nu över den som måste sätta en putt som gäller ditt liv. Då ligger nog hon rätt högt upp på den listan nu. Det brukar alltid vara en topplista man har skrivit. Mm. Att någon har en pistol mot huvudet och så måste någon sätta en putt. Du har inte Alex då? Nej, jag ringer inte Stensson. Nej, jag ringer inte Stensson. Nej. Ja, men han är rätt bra på korta puttar. Ja, mm. Inte de andra. Ja. Som är viktigt. Ja, det här blir ju... Vad tror ni? Vi säger att hon vinner. Mm. Vad betyder det? Första segern, en major. Det har ju hänt förr för svenska tjejer. Ka-ching! Betyder det ju, först och främst. Mm. Och sen så blir hon ju en superstar. Eller hur? Mm. Både i Sverige och utomlands. Och, men det betyder ju jättemycket. De får en enorm boost. Sponsorer vill ha med henne att göra. Det kanske de vill nu också. Ja. Men det kommer ju betyda jättemycket för henne personligen och hennes framtid. Hon kan i lugn och ro satsa på golfen 100%, vilket hon säkert gjort innan. Men det har alltid kanske legat... Du vet ju själv, liksom, den här, när man är idrottsman och får det här lugnet och få in det, då kan man ju skapa någonting riktigt trevligt. Ja. Det är ju uppenbart när man och så har han råd att ta hand och ta in Jon igen då. Han heter Jon va. Ja, ja, det, ja, det, ja, titta så jag till och med på. Ja, det har hon nog ändå. Men vad ska vi säga, hon när man kollar golfkänner så är det väldigt uppenbart att hon är ju alltså de gillar ju verkligen henne. Jag tror amerikaner gillar när någon sätter avgörande puttar liksom. Mm. Det ger rätt mycket arbetsro också att vinna en major. Mm. Du vet vad du kommer spela de närmaste åren. Ja, exakt. Mm. Är det 10 år här också som det är på US Open för damerna? Ingen aning faktiskt vad som gäller för den här tävlingen. Men om hon då skulle, vilket inte kommer hända, om hon då skulle förlora mot Inbee Park, vad tror ni hon tar med sig då? Förhoppningsvis att hon kan vinna. Att jag hade vad som krävdes. Mm. Det är ju 50-50 just nu. Mm. Det är ju, kan lika gärna nästan singla slant om det, även om de ska gå ut och spela om det såklart. Men det är ju förhoppningsvis att få med sig att jag kan vinna på den här nivån. Mm. Det är som Robert Karlsson sa någon gång i tiden, att hon har vunnit tävlingen. Efter 72 hål så hade hon ju slagit hela fältet. Och sen var det 2 andra som också hade gjort det. Men, så det kan hon ju ta med sig. Kul. Ja. Ja, superkul. 17-0 alltså, det ska vi kolla på. Och ställ gärna frågor i Facebook Live. Ska vi försöka hinna med och plocka upp några idag. Såg att Göran Söderqvist, titta som är borta i USA, gjorde intervjun till oss. Tack för det, hjälpen Göran, också hans fina bild här. Vi ska flytta oss till PGA-touren. Där Ian Poulter vann. Och... vad säger vi? Ska vi börja på 72 hålet, Alex? Ja, vad säger man? Han är ju ball, helt enkelt. Jag gillar honom skarpt. Han har fighting spirit. Han ger sig inte. Tommy och Mats i sändning hade en känsla inför sista putten. Vad trodde ni? Ja, jag håller med. Väldigt osvenskt, men det är helt 100 på att den skulle gå i. Ja. Ja, det var lite grann där tävlingen började nästan. Det var ju lite av ett sömnpiller där ingen varken gasade eller bromsade, utan de lunkade på och gjorde inte bort sig alls. Nej. Sen hände något på 72 green. Och då blev det plötsligt match på 18 hål. Eller? Då vet man ju vem som vinner. Ja, då var det ju verkligen. Ja, men där har han ju ett psykologiskt övertag också efter den putten. Och man märker den andra killen är väl ganska ung också, va? 22 bara. Så hans liksom Ryder Cup. Historik och sådär med matchspel. Ja. Han har inte förlorat en match. Ingen singelmatch. Nej. Men han spelar ju bra nu då. Men han sa ju det var ganska, man blev rätt så rörd i en vinnarintervju. Det har varit en lång tuff resa för honom nu med skador och allt möjligt. Men spelar bra VGC förra veckan, vinner en tävling nu. Är han liksom klar för Ryder Cup? Kommer Thomas Björn ringa honom? Eller vill ni se honom? Vad tycker ni? Ska han vara med i Europas? Ja. Behöver den. Vi behöver en vinnare. En tjurskalle. Ja. Energi. Ja, men det håller jag med om. Jag menar, han, det är som Alex också säger, han har ju inte förlorat en singelmatch. Liksom. Även om han inte har bästa året liksom, så är det ju ändå... Han, du vet, när han kommer dit, han har rutinen. Och det är ju det där man älskar som lite äldre då, kanske, när man kommer upp och får spela de matcherna. Och då upp ett snäpp. Liksom. Mm. Jag tror att han har fortfarande en hel del att bevisa innan ett wildcard är aktuellt.
Ja. Vet du vad det är? Det känns så lätt. Han behöver visa någon form av stabilitet och jämnhet. Ja. Att vi har den här nivån. Jag tror inte han är självklar heller. För vi är så jäkla bra nu med Ram och Norén och Fleetwood. Alltså Europa är starkare. Ja. Mm. Kul. Ja, jättekul. Mm. Men när vi, förra veckan var Jocke Sabel gäst, han sa Europa vinner lätt i år. Den känslan har inte jag riktigt. Men du vill säga honom i laget, du är ju stort Poltergeist-fan. Vill ni säga honom i laget? Om han kan bevisa lite mer innan. Väldigt politiskt svar. Politiskt svar, väldigt politiskt svar, men jag tycker han ska vara med. Okej. 2,5-0. Tack vare, tack vare skärpet. Det måste vara krokodilskärp eller något sånt där. Det är bara det gör att han ska vara med. Så det är fridropp på skärpet? Ja, direkt. Ja, fridropp på skärpet. Ja. Någonting som också är lite härligt var Bubba Watson som var snabb på Twitter och gratulerade Ian Poulter som i och med den här segern fick en plats på Augusta. Han var ju lite lurad på matchspelet när de sa från Golf Channel och European Tours reporter sa du är klar för Masters och sen var han inte det. Och sen började han med en 73 eller 74 den här veckan och så liksom precis var så här, packa väskorna, jag skiter i det, så går han och vinner. Så underbart. Men det är kul ändå för Bubba vet ju om att han och Poulter är liksom banditerna i golfvärlden. Mm. Och det gör ju att man älskar dem. Visst är golfvärlden roligare med de här två? Det är klart det är. Ja. Det har varit lite dagisaktigt om man tittar på mot vad det var förut. Det är ingen läge längre. Alla är polare med alla. Liksom. Ja. Det är, vi behöver. Jag gillar kul att Tiger är tillbaka. Alltså rent så. För nu ler ju han och sådär. Men han var ju den som var vattendelaren på touren också. Ja. Men nu verkar ju alla tycka om honom också helt plötsligt. Mm. Jo, men han har blivit nice. Men det är liksom, det blir spännande. Säg att han och Justin Thomas går och leda boll på Masters. Och liksom han bara smular sönder den lille pojkvaskan. Då blir det spännande att se om det blir någon liksom... Och Bubba är ju het också. Ja. Han har spelat ganska bra här nu. Väldigt, väldigt bra. Du kanske vill ändra ditt Masters. Nej, det kan jag inte göra. Vi ska också, det var en 22-årig kille som har pluggat på Texas, i Texas, som han slog i särspelet som heter Bo Hostler. Intrycken av Bo Hostler-killen. Ja. Retief-josen uppe till 100. Ja. Nej, men jag har lite intryck av honom här från programmet, så att han ska faktiskt förära en egen liten tittartävling. Kolla här. Det var många timmar golf som skulle avverkas igår. Så Patrik Larsson, komikern som brukar vara gäst i programmet. Vi började DM'a lite med varandra. Och skrev lite grejer fram och tillbaka till varandra. Vi kan lägga upp den bilden istället så ska vi se. Och Patrik föreslår att vi måste ha ett nytt inslag i Tea Party. Vad är tråkigare än Bo Hostler? En sten, kvarskatt, p-bot. Och han är minus 19 men är 245 över par när det gäller utstrålning. Och kommer du i helgen, det är fest, kommer Bo när jag kan inte ha tvättstuga. Och så fortsatte vi sådär. Bo var på blind date en gång. Tjejen sa, han kom aldrig, jag satt ensam i 2 timmar. Då svarade jag Patrik, Bo tyckte om dejten, jag bjöd ändå till. Det här är ju då när man gör ett program på svenska kan man vara lite elak mot Bo Hostler, men alltså vi var lite inne på det innan vi klev in här i stuvan. Vad är det med honom, Alex? Ja, men han tycker ju att Fred Couples Masters liksom början på 90-talet var det coola. Det är lite som man får känslan. Ja. Han har ju samma keps till. Skärmen. Ja, skärmen. Ja, men hela liksom intrycket av honom är ju liksom... Och lite samma kroppsspråk och kroppshydda liksom. Ja. Fast jag tycker nog skärmen är det enda som sticker ut och utstrålar något. Det är ändå lite eget. Ja, just det. Ja, det är ett sätt att marknadsföra sig. Ja, just det. Det var ett dubbel Visor-särspel igår. Det är inte så vanligt. Nej. Bägge två hade skärm. Poulter klarar sig med sin liksom spiky som han alltid har haft. Det är liksom han, men... Sen måste jag säga... Ja, men jag kan hålla med, han stack ut. Jag gillar faktiskt en grej med honom. Mm. Ja, och det är att han... om man jämför alla de här andra unga killarna som kommer upp här nu så är de ju, du vet, de är stöpta i samma form liksom. De är ju vältränade och liksom hurtiga som fan. Han ser ju otränad ut. Mm.
och liksom verkar vara en sån som kanske, han tränar säkert på med allt sånt där, men han ser ganska otränad ut liksom. Och det gillar jag. Ja. Och han ändå är där uppe liksom. Han verkar det, gilla borgar. Liksom. Ja, man hör ju grejer om honom. Han är från Kalifornien. Han har coolt namn. Mm. Och så pluggar han i Texas för han ville lära sig andra golfbanor och spela i vind och sådär. Så han tänker liksom som en stjärna, har namn som en stjärna. Och så får man det där. Mm. Ja. Han är bara 22. Ja, han kan ändras. Det kommer. Ja, vi är bortskämda med charmanta ynglingar i spelet just nu. Men som sagt, tittartävling då. Vi var ju tråkigare än Bo Hossler. Ni såg lite exempel här i min och Patricks Twitter-meddelande feed. Så skicka in till programmet, vet jag. Lite var ju tråkigare än Bo Hossler-vitsar. Så har Patrik lovat att fixa ett riktigt tråkigt pris. Det är den som bidrar. Det blir superbra. Vi ska flytta vidare till... Nej, det ska vi inte alls. Vi måste prata om Henrik Stenson. Ja. Alla runder under par. En sån här typisk Stenson-vecka sexa. Och såg ni honom ens i sändningen igår, eller? De visade väldigt få bilder. Av, jag tror det var in på 18 så de visade, va? Ja. Sista, och så började på 15. Ja, började 15 som man missade, var brände eller vad det var. Precis. Ja, så man såg inte så mycket, men... Jag var lite, jag har till och med blivit lite nördig här nu, så jag satt ju liksom uppkopplad med lite sådana här live. Play by play. Det kan man ju inte tro. Jo, det kan man. Kan man det? Ja. Ja, och det är klart, alltså det, man blir, jag är imponerad. Han är där liksom och lurar hela tiden och är med och hugger liksom. Det tycker jag är sjukt stark av honom. Och han är en contender liksom när det kommer till varenda grej han ställer upp, känns det. Boston, nu ska du komma med expertinfo här då. Och du som följer honom play by play. Han spelar ju mer driver nu. Hur mycket fairways träffar han? 22%. Nej, jag har inte en aning. Jag har inte en aning om mycket. Nej, men jag tycker han spelar bra med den. Ja. Och han får en helt annan approach in också liksom, när han drar med driver. För han ligger ju ändå 30-40 meter längre. Hoppas han tar med sig det nu. Till Augusta med driven. Ja, sen så går han ju alltid ut och säger att inte den banan passar honom. Eller har jag drömt det? Nej, och han säger att den passar honom. Att men passar. Det finns inget som talar för att den passar honom. För att han spelar ju som en kratta varje gång. Ja, han slår igen en drå från 10. Ja, det gör han. Ja. Mm. Det passar ju där. Ja. Ja. En vänsterskruv. Exakt. Däremot så har han väl haft tidigare åtminstone ganska svårt. Han var bra på snabba griner, men har svårt för snabba griner när det lutar väldigt mycket. Ja. Ja, och nej, East Lake lutar mycket kort, och jag menar Bay Hill också. Men sen också det här att, är det något som är sant på Augusta så är det ett bra järnspelare. Mm. Uppe, Spieth och Bubba kan forma in bollarna. Sergio och Rose förra året, två av de bästa ballstrikersarna. Fan, han måste vara där uppe alltså. Mm. Måste vara med, vi hoppas på det. Vi flyttar, som ni märker, till The Masters och... Vi för att komma i stämning lite grann så har jag träffat Christian Lundin, Henrik Stenson golfdesign, banarkitekten, och han ska i Tea Party under året inför varje major prata lite om hans intryck om majorbanan som står för dörren, och då är det då Augusta National det handlar om nu. Kolla här. Denna veckan är ju årets höjdpunkt, utan tvekan. Dels har vi två svenskar som har en väldigt god chans. Och så har vi ju den mest unika golfveckan. Det är nu golfsäsongen börjar på denna sidan pölen också. Så den här gröna oasen. Det är fantastiskt. Se fram emot det. Augusta National Golf Club ligger i Augusta, Georgia. Mäter 7435 yards, par 72 och öppnade för spel 1933. Hur började det här projektet från början med Augusta National? Det är ju en av vår tids bästa golfare, Bobby Jones, amatörgolfaren. En av de enda som vunnit Grand Slam, en riktig Grand Slam, men han var amatörgolfare. Ville skapa den ultimata golfbanan, den ideala golfbanan. Han hittade det här markområdet i Augusta, ute i Georgia, mitt ute i ingenstans. Och så tyckte han att det här är ett bra område, här kan vi göra någonting fantastiskt. Så han hittade en arkitekt som passade honom bra, Alistair McKenzie, Dr. Alistair McKenzie. Och så tog de fram en plan för hur de skulle bygga den här banan. Vem var Alistair McKenzie vid det här tillfället? Alistair McKenzie var en arkitekt som egentligen var ganska stor, men han var inte så stor i USA. Han hade gjort stora banor i Europa. Han började sin karriär på Al Woodley i Leeds i England.
kom till betydligt större saker, byggde banor runt om hela Storbritannien. La Hinge på Irland är en av hans bättre banor. Och sen så det han blivit mest känd för, det var när han tog båten ner egentligen till Australien och byggde Royal Melbourne och de här banorna, sandbältsbanorna. Sen tog han båtsvängen mot Nordamerika, stannade till i Sydamerika, i Argentina, bygger på Enos de Jockey. Och sen så avslutade han i USA där han bosatt sig vid Passatiempo som han designade i Kalifornien. Då byggde han också Cypress Point och så Augusta National. Så. Han har ett rätt bra CV herren, men vid det här tillfället så var han inte så känd i USA. Vi pratar om de här små förändringarna som är hela tiden. Och går man tillbaka sen banan öppnar för spel 1933 så är det ganska mycket som har hänt. Hur länge är en bana en Alistair Mackenzie design? Det är en väldigt bra fråga. När får man ändra ursprungsnamn på den? Jag skulle vilja säga det här, det är hans bansträckning. Det är hans glätt egentligen man spelar. Så Augusta kommer nog aldrig förlora. Nu vill man gärna ha Alistair Mackenzie också. Det hade varit annat om du hade en Lundin, då hade man enklare kunnat slänga bort det namnet. Då hade man velat det fortare. Men jag brukar trycka, routingen är den intakt och det är liksom det där grunden i din bana. Sen om du flyttar lite bunkrar, om du gör om lite av sminket ovanpå, då kan man vara ganska snygg och säga det här är originalet, men vi har gjort en ombyggnation som man måste göra. Man måste utvecklas, man kan inte sitta still. Om du fick en dotter som Sergio Garcia döpte till Azalea, vad skulle du döpa din dotter till om du var tvungen att döpa efter ett hål på Augusta? Måste hitta ett hål på Augusta. Men man får väl gå på hur bra hålen är. Jag har alltid varit förtjust av åttan. Fantastiskt hål med du står på helt öppet fält. Och så spelar du in i den här trädkorridoren med en bunker på högersidan, och är du inte riktigt och krämar dig nära den bunkern så då kommer du inte runt hörnet med en sväng av trädkorridoren, och så ligger det två kullar in på, så även om du lägger upp dig för att spela en wedge då måste du gå ut långt ut höger för att hitta en vinkel in beroende på vad pinnen står för dagen. Så den har allt det här som gör bra tävlingsgolf utan tvekan. Amen Corner är klassiskt såklart, och avslutningen är 15-16 och det kan hända så mycket. Sista 9 på söndagen på Augusta, klassiskt. Men du har ju nämnt 8, men vilka hål tycker du man ska kolla lite extra på som barndesigner? 2:an är ett häftigt golfhål på 5:a. Det är utslaget egentligen inte så mycket mer än att undvika problemen. Det är så enkelt. Ja, men spela ner en boll i mitten och få tillräcklig längd. Sen står du extremt högt och så svänger hela naturen runt och som grin som är bevakad. Lite som en Musse Pigg huvud med 2 öron ut i bunkrarna täcker framkanten. Fantastiskt golfhål på. Tar man en risk eller går man, lägger man upp sig? Och om man lägger upp sig, vilken vinkel lägger man sig beroende på var pinnen står? 2:an är jättebra golfhål. Amy Corner som säger, det är grymt bra golfhål. Ja. Jag hade förmånen att vara där för några år sedan, 3-4 år, när Jordan vann. Det jag upplevde som var den stora grejen, varför det skapas som mystik, det är ju att som åskådare så får du inte så mycket information. De har leaderboards på 3-4 punkter, så du vet inte riktigt om det här gäller ledning eller om det är 2 slag bort. Därmed blir vrålen så höga. Man vrålar, ja men vi ger han det ändå. Ja. Så liksom, och där mellan skogen så börjar den här vrålen eka. Så söndag eftermiddag, där man tänker vad är det som händer? Och det är ljudnivån höjs. Det är som om de vrider på en volymknapp där. Ja. Så, men Amy Corner, 2:an, 8:an definitivt. Men det är nog de egentligen som jag hade fastnat på. Par 5-hålen är ju Augustas styrka då helt enkelt. Definitivt. Ja. 3:an också, ett riktigt bra hål som inte får så mycket. Det är ju ett hål där man kan nästan driva grinen, kan rulla upp den. Men det är inte så många som gör det, för att missar man grinen så är det mycket risk i det. Det är många bra. Har du någonting häftigt man inte vet om Augusta? Ja, men det finns en sak som, och även de som har varit där har inte, vet inte alla om detta. De har en VIP-box och det heter Berkman's Place. Och det är ett hus där de har 5 stycken restauranger av Michelin-standard. I olika, en som är asiatisk, en som är fisken. Jaha. Men det häftigaste är att de har 3 stycken exakta replikor av griner ute på banan. Som är i spel under den här. Så du får en caddy med dig från Augusta som visar det runt. Så har de satt 3 pinnar på varje. De har satt fredag, lördag och söndag pinnen.
och så får du putta de här tre på varje green. Så niohåls puttbana där på exakta kopior av banan. Så det är rätt häftigt. Det är otroligt coolt. Varför har vi det inte så på hemmaklubben? Ja, lite killer facts där från Christian Lundin om Augusta National. Mycket om favorithålen. Par femmorna sticker ut. Vad har ni för favoriter på Augusta? Tvåan. Tvåan som man nämner här. Långa... Jag säger 13, älskar hål där det kan hända mycket. Både igel och dubbelbogis. Och vilken inramning på andra slaget där upp mot. Med alla blommor. Blomsterväggen bakom. Magiskt. Älskar 13. Ja, samma. Jag har också 13 på grund av att jag har gröna fingrar. Jag älskar blommor. På tal om gröna fingrar, vi pratade under inslaget. Magnolian var slut på plantskolan, Erik. Ja, precis överallt. Ja. Det måste vara ett tecken på att det är mastersveckan just. Ja. Jag tänker ditt greenbygge som vi ska komma till sen. Har du, tänker du också lite så här, ja, det måste Augusta-inramningen? Ja, varför inte? Varför inte? Alltså, det här har varit snyggt ju. Jag har ju väldigt gröna fingrar. Ja. Jag har inte ett träd, inte en buske, ingenting på tomten. Nej, en cypress, någonting sånt. Finns det någon som heter cypress? Jag vet inte om det finns. En jasminbuske. Azaleo liksom bakom hela. Ja, absolut. Ja, det hade varit snyggt om det hade. Alltså, om du ska ju ändå bygga, kan du göra det ordentligt? Ja, ja. Jo, det kommer bli ordentligt. Ja. Perfekt. Vi kollar på masterstipset. Du har redan tippat, Bosson. Ja. Här är hur panelen under våren har tippat. Och nu ska ni också tippa vinnare och vinnarskör. Det som är intressant är att Justin Thomas, som ju har varit så duktig, har ingen plockat än. Och nej, inte John Rahm och inte... Och så, någon har tagit Matsuyama som inte är bossen. Ja, vad fan är det där? Vad har ni för favorit? Ni får gärna ta samma, men då kan vi ta en annan vinnarskör så vi kan avgöra det här. Jag är ju ett Ricky-fan. Så jag har... tror på Ricky minus 9. Ja. Hade du minus 13? Ja, jag har Ricky minus 9 får du lov att ha. Det var ju ett val jag gjorde i december, tror jag. Mm. Och jag får stå fast vid det. Jag tror inte ett skit på jag honom. Tror jag spelar bort sig med flit den här veckan. Du tror det? Oh, han vill inte vinna. Nej. För att det är som att vinna par tre tävlingen. Att, ja. Smart. Mm. Det ligger ju inte samma. Phil har ju vunnit Houston och Masters. Så att man kan men han är lite speciell. Ja, det är sant. Ja. Okej, bra tips. Ricky, bra tips. Erik, vad säger du? Jag gav ju ett väldigt politiskt korrekt svar tidigare, så jag är lite inne på att tippa med hjärtat här. Ja. Jag hoppas på Alex. Ja. Mm. Det, han har varit glödhet de senaste veckorna. Mm. Det är sjukt spännande. Verkligen. Och jag har följt honom på sociala medier. Och han står ju och övar på glashala griner som har en jävels brytning. Ja. Bara för att liksom vara redo. Så att vi... Ja. Vad tror du han ligger? Jag har satt minus 9. Ja, jag såg att det kunde bli ganska risigt väder på åtminstone fredag lördag. Okej, blåsigt eller? Ja, mycket regn också. Ja. Okej, mjukbana. Då är det Rory McIlroy. Ja, dig kanske också. Ja. Så du tror det blir lägre score liksom? Ja, jag säger nog att han kniper in en minus 11 då. Mm. För att sticka ut lite. Mm. Bra. Mjukbana. Ingen tippat Jason Day, nej. Ingen tippat Justin Thomas. Jason Day gillar banan. Ingen Rahm heller. Han har känts självskriven för 6 månader sedan. Men vad har hänt med honom? Ja. Konstigt det där. Och Matsuyama har ju haft lite problem med handleden, va? Ja. Han har bara spelat en... Jag vet inte om han spelade i helgen. Nej, han spelar bara... väldigt lite. Ja. Så att jag vet inte. Jag tror inte på honom riktigt. Tyvärr. Är du orolig? Ja, nej. Det blir jag aldrig över honom. Han kommer bara... kommer komma tillbaka. En gammal i Japanen. Ja. Känns mer öppet än någonsin. Ja. De som var självklara favoriter för ett halvår sedan har haft det lite knackigt på slutet. Mm. Och de som var knackiga då har helt plötsligt börjat. Ja, det blir ju, alltså, man blir aldrig besviken på Augusta. Det var ju ett år när man var nära. Det var innan när Jordan Spieth stod på 12:e tee. Då tänkte man, gud vilken tråkig söndag det här blir. Men annars så är det, man blir ju aldrig besviken. Vad är drömledarboll på söndag? Oj. Vilka två är drömledarbollen för? Tiger och Alex. Jag ska precis säga. Ja. Ja, det är jäkligt bra. Eller Alex och Stensson. Ja. Det är ju en dröm. De har ryckt lite också, så de står bara... Ja, alltså, de har tre slag före. Liksom. Ja, som där som Royal Throne, att de är 10 före. Ja, det blir lite som... Ja, precis. Det blir lite som Stensson och Phil där i... Vad var de som spelade? England, va? Ja, just det. Mm. Jag fick för mig att jag ville se Phil i ledarboll, men när du sa Tiger och Alex, det var ju liksom, någon ger det bästa svaret och det bara ge upp. Ja, den är bra. Mycket den är vi nöjda med.
Den är vi nöjda med. Vad härligt. Vi, på torsdag är det dags. Det är fast en Mastersvecka. Mm. Onsdag är dags. Part 3 tävlingen. Okej. Okay. Den är kul. Ja. Sitter du glor på den också? Ja. Det är kul för det är ju liksom reverse hur man sätter upp en tortävling. De sätter ju hålen så där man gör hio. Ja. Alltså så att allting rinner ner mot hål och så. Ja. Och man får ju se hio. Ja, ja. Det är ju skitkul. Ja. Sjukaste, var det Justin Thomas och Ricky som gjorde hio ja. Bägge två en gång? Ja, just det. Ja. Samma år. Och så går speed upp och ska slå också. Vilket och, samma boll. Eller bort sig totalt. Ja. Vilket med samma boll och samma hål. Ja. Ja. Det är ju helt sjukt. Det är par tre tävlingen. Alltså. Jo, men det spelar ingen roll. Den tävling som ingen vill vinna heller riktigt. Nej, ja, just det. Det är också, har ju aldrig hänt att någon har... Spelar man med... Har jag drömt det också? Eller spelar man med kids och sånt där? Eller, de brukar ju låta familj och nära och kära ja. Testa och slå lite. Ja. På något hål så slår ju caddin kanske och sådär. Så. Mm. Och caddin är ju då ofta familj. Så. Mm. Lite sånt där är det ju. Mm. Hur är det? Brukar alla spela? Du som följer den här liksom. Nej, alla spelar inte. Nej. Stensson har inte varit med något år, tror jag. Och sen, ja, men det, Tiger har väl inte heller varit med alla år. Nej. Han har varit lite, när han var tråkig så var han ju inte med. Nej. Tror du han är med nu när han är nice? Ja, jag tror det kanske. Nice! Ja. Ja. Nu när han ler lite grann. Ja, men jag tror att han kan vara med. Ja, ja. Jag hoppas det. Det skulle ju vara mäktigt att se Tiger i par tre tävling. Ja. Mm. Ja, verkligen. Vinner den med 12 slag. Vi går på 16 slag. Ja, häftigt. Ja. Dags för fridropp eller plikt då, där panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Och vi börjar med en grej. Justin Thomas, som ingen har tippat, Masters. Han var ju på bild här i programmet för någon vecka sedan och kommenterade en massa tittare på det här. Så jag tänkte, okej, vi tar upp det. Nu när många har sån här hög sko, Ricky spelar ju såna, men om man ska spela som en världstvåa ska man tydligen ha kortstrumpa och långbyxa. Är det okej? Okay? Fridropp eller plikt på det, Mattias Borsson? Plikt. Ja, alltså jag har ju korta strumpor, men det är mest för att jag liksom bara, jag är så otroligt med mig själv. Liksom, jag tänker på brännan. Ja. Och jag spelar ju alltid shorts. Ja. Jag har ju alltid shorts när jag spelar, även om det är kallt. Så det har ju du också. Exakt. Och då får man ha korta Ja, då får du absolut inte ha långa strumpor. Jo, det kan du få ha. Men det kan vara lite roligt. Men det där ser för jävligt ut. Nej, plikt. Så det är plikt? Yes. Okej. Okay. Erik, tävlingsgolfare som jag gissar spelar mycket långbyxor. Vad säger du? Enbart skulle jag säga. Jag säger plikt på det också. Långa byxor, långa strumpor, korta byxor och korta strumpor. Okej, okay, men det är ju varmt, Alex, när han spelar Justin Thomas. Ska alla plikta, eller vad? Alltså, jag har ju sådär själv ibland när jag går ut på banan. Plikt. Mm. Men jag pliktar ju på Toren. Okej. Okay. De ska vara väldressade. Så det är otorigt? Ja, jag är ingen torspelare, så jag tror jag väl. Tror du han är nöjd med att den här bilden kommer ut? Tror du att han egentligen vill dölja det? Nej, då hade han haft långa strumpor på sig. För jag tänkte på en annan grej. Ja. Det behöver inte dra upp den här plikten sådana, men den där jävla boken de har där bak i böjseloman där. Ja. Dreamboken, ja. Ja, men alltså den är ju liksom, den är bredare än Bibeln liksom. Mm. Hur i helst, de gnäller på massa andra grejer, men att ha den i bakfickan. Jag kan inte spela med en sån där bak. Nu har vi inte rätt att spela med sån, men hur kan de gå runt? Varför har de inte den någon annanstans, har jag tänkt. Har ni tänkt på det någon gång? Ja, jag har tänkt på framförallt när man ser Lydia Ko och sådana, när de har sån här kjol med ficka i, den sticker upp ja, två men jag menar, de måste ju känna den ibland i backsving och sådana här grejer, så att den är där. Jag också funderat på den här. Men det är liksom en vanlig sak att du har dina saker i den fickan det ska vara och så vidare. Ja. Du vet att det ligger några peggar i höger ficka. Men du kör du sån också, även om du till exempel kör college golf och sådana här, då har du den i... Jag har inte spelat college golf, men jag antar att du har en yardage book även där, i och med att det är stora tävlingar. Mm. Och du har ju växt upp med det, du har säkert haft det från att du spelar din första Scandia Cup. Kan inte klädföretagen då bara ta in det och göra en enorm ficka, liksom, typ arméficka som bara boom. Kan man ta en retake på det med fridropp och plikt och säga plikt på långbyxorna och säga att de borde tillåta shorts? Mycket bra, tycker jag också. Man har börjat se det nu under inspelningsvarvet. Jag tycker det har hela tiden varit en sån här... Det ser ju inte bra ut med herrgolfare i shorts, men det är ju bara en vanlig sak. Mm.
Det är det. De ser det hela dagen. Var. Vissa säger, ja, men tänk den här golfen vill du inte se shorts. Men de har ju sitt egna varumärke att bry sig om också. Ja. Så att... De kommer inte ha shorts. Phil Mickelson kommer inte ha shorts. Men han har ju sina tältbyxor istället. Så det är ju med plick på dem. Ja. Nej, men det är inte säkert att alla kommer ha det. Det känns som att Stensson, han har man nog sett inspelningsvarv i shorts. Men det känns som att han kommer ju ha sina boss-långbyxor tills han dör. Ja. Men Ricky kommer gå runt. Och det Ricky, gud, jag uppknäppt skjorta också. Ja, det är liksom fridropp rakt igenom. Ja. Älskar det. Ja. Älskar det. Vi tar en annan grej här då. Och här ser ni Daniel Kang. Hon fick ta helg tidigt, missade katten på A&A Inspiration. Ställde sig och tränade på helgen istället. Och så har hon då lite lura med musik när hon tränar. Vad gillar ni att ha musik när man står på rangen i öronen? Tycker ni om det? Vad säger Alexander? Det beror på vilket läge jag är i, hur jag står och tränar. Ska jag träna till, alltså, i min nivå, försöka hitta ett tillslag och hitta träffen, då har jag inte. Men ska jag bara stå och slå för att stå och slå, då kan jag ha det. Ja. Då lyssnar jag på någon skön podd eller någonting. Ja, okej. Okay. Mattias? Jag gör det. Jag har ofta valsång i... Nej, jag har aldrig gjort det. Jag kanske ska börja med det, för att jag vill få ut lite fler, alltså lite sådana här heavy metal-grejer och vara lite mer aggressiv och sådär. Så jag ska prova det. Ja. Jag tycker absolut att det är fridropp. Om det var det vi skulle fråga. Ja, det var okay. Det som var grejen. Ja, du gillar det? Ja, fridropp. Ja, absolut. Erik, vad säger du då? Coach? Vad säger coach? Ja, men hon får fridropp på det också. Ja, det är du. Gillar du det? Jag gör inte det. Nej. I och med att du inte får det sen när du tävlar så har jag själv aldrig tränat med lurar i. Men de flesta gör ju det. Men hur är det rent? Du kopplar ju bort ett sinne från... Du säger att någon ska nöta med bollträffen. Hur funkar det? Jag har svårt för att koppla ihop. Måste man inte ha alla sinnena på plats när du ska träna, eller? Ja, det är min spontana känsla också. Att jag hör ju inte ljudet av träffen. Nej. Och tycker att det blir lite störande med musik. Men vissa har ju växt upp med lurar i öronen idag, så att varför inte? Daniel kan kanske träffa bollen mer mitt i oftare än behöver inte den feedbacken eventuellt. Ja. Jag tror vissa hör inte den musik. Alltså jag har ju någon där jag jobbar nu liksom, han sitter ju bredvid en högtalare och han kör liksom typ Eurotechno liksom. Men vi andra vi håller på att gå fullständigt det blöda öronen så hör inte han det. Det går liksom och han sitter bredvid och kör som fan. Så jag tror vissa bara liksom, de känner inte av det på något sätt om man säger. Står du med? Jag förstår. Ja. Ja. Nej, men det blir det som du säger. Det blir en del i dem liksom. Uppvuxna med det och som Erik sa. Så. Ja, okej. Okay. Sista, lite gastakoppling då vi ska döma är jag var där-grejen. Man säger bagbrickor då, man ska hålla på. Jag spelar där. Här är då en kille som har visat att jag minns han sett The Masters många gånger. Vad ger ni den här killen? Är det fridropp eller plikt, Alexander? Nej, det är ju jätteplikt på den där. Nej, det där är ju bara skryt. Ja. Ja, nej, det där är plikt. Det är inte ens, det är inte snyggt. Kan han ha hemma på väggen. Ja. Inte snyggt håller jag med om, men just för att det är The Masters, han får ändå fridropp för mig. Ja. Så länge han bara har det. han går garanterat runt med den där på stan. Alltså, på krog och puben. Jag ska ta den där hamburgertallriken eller det här skräpmatstället utanför Augustas grindar. Där. Då är det svårare kanske. Den ser ut som en sån här gammal klassisk resväska. Som man ser liksom. Så kommer det bara en massa klistermärken överallt. Liksom. Ja, jag älskar den. Han har fått fridropp också. Han får se ut hur fan han vill. Magiskt. Man ska skryta liksom, lite försiktigt. Ja, men det här är amerikaner. De kan inte skryta. Ja. Som du säger, det är som grynfibrickor. Vissa har 200 av dem över hela bagen. Ja, eller hur. Men jag tänker också... Price, $175 där på någon och lite sådana här grejer. Liksom. Jag gillar det. Ja, precis. Jag skulle nog kunna inte ha kepsen så här. Men jag är ju en samlare så att det finns ju något i det. Men så tänker jag så här, det är lätt att inleda en konversation med den här killen, eller hur? Mm. Absolut. Ja. Masters 2001, va? Eller hur? Kan man börja. Phil 26, va? Kommer du ihåg? Geni. Ja. Okej. Okay. Så det var lite delade meningar här. Ja. Mycket bra. Vi har Lennart Olofsson som frågar vad det kostar att spela Augusta. Det är ju världens svåraste bana att komma ut på, så jag tror att om man väl gör det så kostar det nog inte så mycket. Förmodligen 0 kronor.
Nej, för det är väl så att den som är medlem som får ta med sig får betala. Det är inte den som är gäst som betalar. Mm. Jag tänkte säga, betalar de ens? Jag har faktiskt ingen aning. Jag tror de pratar om det. Ja, är det inte bara att de... Jag har hört det du säger, faktiskt. Ja. Ja, det är ju så på de här oerhört privata. Att de sätter det på hans konto, hans medlem. Ja. Och sen är det väl så här att du får inte fråga någon medlem om du ska gå ut på Augusta. Det är dödsstraff på det. Tydligen. Ja. Elektrisk stol. Ja. Nej, men det, don't ask. Utan du ska bara turen och bli medbjuden. Ja. Mm. Är det inte bara som många andra privata klubbar att man klumpar ihop utgifterna i slutet på året och sen delar rakt av? Och det måste ju ändå vara tungt på Masters. Man har sett nu den nya shoppen de har byggt. Men i och för sig, de måste ju ha miljarder med pengar i klubbkassan. Men jag bara tänker att det är korrekt som du säger. De har byggt den världens största shop och de byggde världens största mediecenter i Mahogny, varenda pressplats och så. Det är ju bara rätt ut dela på alla medlemmar. Ja, så signing-studiehus också. Ja. Så de ska stå och sitta och signa sina... Ja, och så det här Berkmans Place som Christian Lundin pratade, vad kostar inte det? De har 5 krogar igång och de går nu plus minus noll ändå. Tror jag. Vi ska avsluta med en liten krystad övergång här. För det är faktiskt så jag kollade på Golf Channel. En av de mest lästa nyheterna inför Masters handlar givetvis om Tiger Woods. Och det är att han är ute och tränar på sin Augusta Green i trädgården. Och nu den här vintern som jag haft i bagaget så kom jag på. Men fasen, Alexander ska börja bygga en green i sin trädgård. Mm. Dock inte en krypvens Augusta Green. Men 15 i stimp. Men ändå, jag är så nördig så jag tycker att det här är så jäkla kul projekt. Mm. Det tycker jag också. Ja. Var är projektet just nu? Projektet är just nu i att hitta hur en layout ska se ut. Hur jag vill att det ska vara. Hur ska greenen se ut? Vilket material ska jag använda? Hur ska det grävas? Ska det vara fall? Ja, hela den biten. Det kommer inte bli en bunker, det har vi. Det är för stor risk runt grannarna runt om. Men, ja, ja, en clean. Ja, det blir det inte. Samtidigt kanske kidsen har velat ha det så de kan leka i den. Ja, nej. Eller de är för gamla. Nej, de är för gamla. Ja. Och hela familjen spelar golf. Hur är entusiasmen i... Mina barn, nej. De tycker inte det här är kul alls. För de vet att pappa kommer lägga för mycket tid på det här. Mm. Under ett tag. Min fru, hon är med och håller matten, så att säga. Ja, ja, ja. Se till att måtten är rätt och att pengarna är på plats. Just det. Får man fråga vad det är för budget på att bygga en green i sin... För du gör mycket själv här. Ja, jag kommer göra mycket själv. Budgeten är hög. Ja. Så jävla bra alltså. Hög, ja. Mm. Ja. Jag tycker det här är fantastiskt. Ja. Kan du inte bjuda hem oss alla så vi kör putt? Du ska få komma på hamburgare. Ja, putt, bira och hamburgare. Så ja, när jag... Kan du få bada för det ligger precis bredvid poolen? Oj! För jag tänkte så här, många här hemma nu som sitter och skissar på en pool och byter projekt till det här. För det är mycket billigare än en pool, eller hur? Mm. Om du inte vill säga några summor så kan man väl säga att det är billigare än en pool. Mm. Det är lite billigare än pool. Ja. Häftigt. Vad bygger man upp det med? Alltså allting kommer vara som en klassisk liksom dräneringsdel. Så det blir grus i botten, jord i botten, grus en decimeter och sen blir det så här, fiberduk och sen blir det stenmjöl, fiberduk och sen på med gräset. Ja. Herre Jesus. Och hur gör man hålen då? De skär man ut. Ja, och sen är det koppar. Och sen blir det såna här klassiska övningsputtgrin. Ja. Sådana flaggor. Som skulle stå en skön emblem på. Såklart. Ja, ja. Ja, ja. Hur många hål ska du ha? 4. Ett för varje medlem i familjen. Mm. Ja. Ja, bra kan alla. Mm. Har du någon diameter? Ja, den kommer vara ungefär någonstans mellan 4x8-9 meter. Ja, den är ju rejäl. Ja, och sen foregrin på det. Fan, den skojar man inte bort. Nej, jag hoppas inte det i alla fall. Och så ska vi ha en fin fontän bredvid, tänkte jag på sig. Gud, vad bra. Ja. Mm. Coolt. Ja. Och azaleerna då? Ja, ja, det är jasmin. Jasmin, ja. Ja. Och åttan på Augusta då. Ja. Och allt det här kommer... Eller citronmelis till våra drinkar. Jag vet, mynt. Ja, precis. Och vad roligt med lite sämre namn på hålen på Augusta. Att de heter mynta. Ja, och, så, ja jävla. Maskros. Hela projektet drog igång för att jag var så trött i november. För då hade alla grinerna stängt. Ja. Och det var 10 plus, 15 plus. Och varför kunde inte jag få ut och putta för?
Ja, jag förstår. Och då värmeslingor? Ja, okay, men vet. Det är alltså... Det har ju, mina projekt har ju gått till historien tidigare. Så ja, det finns det. Men du, hur ser det ut på tomten nu? Är det, har du material? Har du, eller hur, var det? Nej, ingenting hem. Det blir beställt under veckan, det mesta. Så det är nu när kärlen släpper nu, sätter du spaden i marken? Jajamän, så kommer en liten grävmaskin och börjar. Det är superkul. Så vi är med från början i det här projektet. Kan inte du, Alexander, ge oss lite bilder? Så vi som är nördar. För det här är ju jättemycket egenintresse. Ja, det är så roligt. Ja, för att det är så roligt. Ja, det kommer komma upp. Ja, så då följer vi Alexanders projekt under vägen här i tidparten. Det blir toppen. Absolut. Det är annandag påsk, så jag ska avsluta med ett litet påskägg. Det är en tittartävling som faktiskt är en favorit i repris lite grann. Vi kollar på den här. Kom igen! Oj, ordentligt nu. Oj, nu så! Ja, då har vi testat ut klubbor lite grann och nu ska vi tävla. Vi slår fyra bollar var. Sandra vill ha lite så här långdrivningregler, eller hur? Ja. Och skillnaden i meter mellan våra två bästa ska ni gissa på. Och då kan ni vinna tusen av de här nya fina bollarna och den här fina kepsen som Sandra signerar med en rosa penna. Det är ju hennes färg. Och Arnold Palmer hade gillat dig, för du skriver tydligt. Man kan läsa att det är du som har. Ja, gå in på Teapartys Instagram, teaparty.se heter vi på Instagram, och gissa under videon där skillnaden i meter mellan våra två bästa drivar. Har vi haft förut i programmet, men nu har hon en VM-titel till. Ännu finare keps att samla på sig. Vi drar vinnaren nästa vecka i Masters eftersnacket. Då får ni se också hela vårt test här när vi testade ut hennes nya driver, vilket var väldigt intressant faktiskt. Stort tack för att ni kom hit allihop. Tack för att vi var här. Jättekul, lycka till med projektet, det ska vi följa. Tack Erik, grym debut. Erik, ja, verkligen, säga, superduktig. Ja, mycket bra, du med Alexander. Ja, snälla, tack för att ni tittade, vi ses nästa måndag efter Masters. Det kollar vi på C-more torsdag till söndag. Ha det bra, hej hej. Hej hej. Hej. Programmet presenteras av den nya Rogue-drivern från Callaway.